Den brittiske skådespelaren Clive Swift har dött. Han blev 82 år. Han dog efter en tids sjukdom, lugnt och stilla i sitt hem omgiven av nära och kära, enligt Daily Mail. Clive Swift är mest känd för sin roll som Richard Bucket, den hunsade maken till Hyacinth Bucket i den brittiska komediserien Skenet bedrar. Keeping Up Appearance i original. Första avsnittet av Skenet bedrar spelades in 1990 och totalt gjordes 42 avsnitt fram till 1995. I serien spelade Dan Patricia Rottledge hans hustru som är besatt av att vara flottare än hon egentligen är, och därför hela tiden envisas med att uttala sitt efternamn Bouquet, istället för Bucket. Clive Swifts karriär spänner över 6 decennier och han gjorde sin sista roll 2017. Han var gift med romanförfattaren Margaret Drabble mellan 1960 och 1975.